Nu tänker ni, har han köpt en till moppe? Nej, det här är ingen moppe. Det här är en motorcykel. Och ja, det är en Yamaha Aerox 100 kubik. En A1 lätt MC. Och tanken med det här var ju... Jag bygger på den här ramen istället. Men med mopedmotor. Så att på pappret och på riktigt så blir det en motorcykel. Men jag slänger i en moppemotor. Så att det fortfarande trimmar en moppe. Så jag inte fuskar med motorcykelmotorn. Så vi åker trimmad moppe lite mer lagligt. Men en liten note där. Jag måste ju fortfarande besikta den här. Eftersom det är en motorcykel. Det ska besiktas vartannat år. Så att jag måste montera originalmotorn vartannat år när jag besiktar den. Och sen tar jag bort den när den är besiktad och klar. Och sen sätter jag på moppemotorn. Och egentligen blir det inte så mycket stor skillnad för det här projektet. Förutom att jag måste lägga tid på att demontera den här nu. För det är bara ramen jag vill komma åt. Och det jag sett nu så är det väldigt mycket som är likt Aerox 50 kubik. Det jag märkt att den saknar fästen till kylaren. Och så det måste jag bygga. Men annars väldigt mycket likt. Till exempel det här, nu är det motorn. Jag fick inte med någon bakre remskiva till den här, för den hade jag slarvat bort. Men jag monterar på en remskiva och koppling och kopplingsklocka från en 50 kubik motor. Det passade bolt-on. Exakt samma grejer, komiskt nog. Variatorkåpan är inte samma, det var kul att kolla men så är det inte. Och de här är ju fläktkylda, därför han saknar fästet i kylan. Men annars är det väldigt lika, vilket är jävligt kul. För jag kommer förmodligen bli stoppad av polisen många gånger nu. Tänkte jag kommer på den här Aeroxen, kanske 100 på motorvägen. Ja, man får åka motorväg med den här, för att det här är en motorcykel. Så när jag kommer förbi polisen, då kommer jag tro att det här är moppe. De kommer ju stoppa mig. Men sen ser de regskylten, motorcykel. Det ska bli kul att se deras långnäsa när de ser att jag inte gör något olagligt. Ja, det enda olagliga är att jag har fel typ av motor. Men i värsta fall så blir det bara ombesiktning. Så då är det bara besikta originalmotorn igen och sen byta. Ja, så det är ju skitlätt. Så att jag kan inte få böter för oregistrerat fordon för att den är registrerad. Jag kan inte få böter för olovlig körning för jag har MC-kort. Det här är en motorcykel. Och ja, den jag kan få böter för det är väl fortkörning om jag inte håller hastigheten. Men sen också en nackdel. Jag kan inte åka på cykelvägar med den här. Jag måste åka på bilvägar. Men som sagt, det ska bli kul att köra med den här. Och se polisens reaktion. Som sagt, kåpan är exakt identiska som 50 kubik hojen. Så det ska bli intressant. Men ja. Jag ska börja med att demontera den här. Och jag har hittat massa tattalösningar som alltid. När det gäller 15 års mekvast. Ja, jag tror det är 15 års mekvast eller motorcykel. Mycket slitet och sånt. Men som sagt, jag ska bara ramen. Resten tar jag från moppen. Och så, vi får se hur mycket som är lika. Det ska bli intressant att se. För jag är jättenyfiken på vad som är lika och inte lika. Och jag har lagt en timme nu på att få igång den. För variatorn satt löst och felkimsat. Och så var jag tvungen att svarva lite adapter och sånt. Men jag fick igång han. Han läcker som en satan. Både avgaser. Och det bara sprutar bensin i det här. Så att flottören håller inte tätt. Så att den här motorn måste jag lägga lite krut på också. Men det blir sen när den är klar som brukshyper. När den motorn sitter på, moppemotorn. Då lägger jag tid på den här och sen swappar jag, besiktar, swappar tillbaks. Sen bara gasa. Så vi börjar med demontering. Sen får vi se vad det finns för roliga lösningar på den här. För det är alltid intressant att se. Men vi kör igång. Jag undrar vad det där är som ligger löst. Ja, vi får se när jag kommer dit. Här pissar ut. Ser alldeles blött. Så det här tyckte jag var vackert. Det är nog... Ja, för långa skruvar eller?
Den där är inte återdragen i botten. Ja, det ska bli intressant att se vad man hittar. Förgasaren ser ut att vara ny i alla fall. Frågan om det är för storlek. Om det är 24 eller 28. Det tackar man för. Original är, vad är det, 16 mm tror jag. För den här är på 101 kubik. Det är mycket grövre axel. Originalvariator från 50 kubik passar inte. Den här remmen från en moppe. Det verkar vara samma längd. Den som satt på var jättesliten. Och startmotordelarna saknas. Startmotorn fick jag med. Det är samma CC för fästningen. Det är mycket större drev. Så att vi får se om man kan använda den startmotorn på 50 kubik motorn. Eller ja, moppemotorn. Den är inte på 50 kubik längre. Så fick jag en massa godis här i. Det ligger startmotorn. Lite kopplingsfjädrar. Fäster till avgasröret. Annars är allting... Ja, nu skruvade jag åt den här. Men den var löst när jag fick upp den. Samma bromsskivor. Samma bromsok. Exakt samma fälgar. Storleksmässigt i alla fall. Det är trumma bak på Aerox 100. Konstigt nog. Men det är fortfarande en Aerox-fälg. Men med trumma. Så det är lite komiskt. Fick med ett effektrör. Som jag förstår är till 100 kubik motorn. Jag fick med jättefina blinkers. Så de kan jag faktiskt återanvända på Hyper-bruxisen. Bruxhypen. Hål. Undrar varför. Sprucket. Tycker inte om den här vita. Måste smälta vajern av. Det här är en Aerox 50 kubik kåpa. För 100 kubik har inga kylarhål här. Fina blinkers. Det kan jag också behålla om jag inte köper tonade. Dock vet jag inte om tonat. Man får ha sådär tonat original. Det ska ju besiktas. Så jag måste tänka i lagliga vägar också nu. Det verkar vara samma framgafflar. Och med samma menar jag samma modell. Inte samma. Så att det är väldigt mycket som är likt på 50 kubika. Där får jag inte upp. Nyckeln tror jag inte passar heller. Ja. Men passar tennislåset i alla fall. Och all belysning verkar funka. Komiskt nog. När jag startade så funkade blinkers, bromsljus och allting. Elsystemet verkar ju vara friskt. Men så använder jag original elsystemet som ligger här någonstans. Som sagt, det är mycket jag ska bygga om här. Det här var ju en snygg tattalösning. När man kollar lite snabbt så ser det ut som en Nios motor. Men det är 100 kubik. Ja, ska börja demontering. Får vi se vad vi hittar för intressant där inne. Det är väldigt gott och blandat med skruvan här. Det är så drygt för oss man byter verktyg för varje skruv. Tanklocket massakerat. Men nyckeln passar ju, så det verkar vara rätt nyckel i alla fall. Ska inte sitta löst. Den här tror jag är unik för Aerox 100. Fast ser det inte ut på Aerox 50. Den här ser det väldigt lik ut. Jag ska jämföra. Det här är en 50 kubik kåpa. Ja, den passar. Så det är nog samma lika. Jag tror det här är en bit från en original sadelbox som har gått sönder. Tejpat, buntbandat. Där är CD:n om ni inte såg det. Ja, vad säger man?
Vad är oddsen? Top Performance insug. Top Performance insug. Exakt samma insug som jag köpte. Ja, det betyder att insuget i blocket är samma som 50 kubikan. Lite komiskt. 10 spänn patentsystemet också är likadant. Jag kommer att tänka på en sak med det insuget ju. Jag var ju orolig att förgasaren skulle ta i ramen. Man hade det monterat. Här visar det ju att det inte gör. Så behöver nog inte göra det där specialinsuget som jag hade tänkt göra från början. Lite trångt med ett insug här. Eller lite trångt med ett luftfilter här. Men jag hade ju tänkt använda luftburk. Och ni får se vad jag har tänkt för idé till den när det väl är dags. Men det var kul. Kunde jag se hur det blev. Ja, nu fortsätter vi demontera. Så tar vi lite på fram nu då. Får vi se vad som är lika där. Jättefina originalblinkers fram. Det har lite svart. Det är någon färg, men det kanske jag kan putsa bort. De kan de säkert också återanvända. Det här var relativt fint skick. Graderat till 120 km i timmen. Jag kommer inte ihåg vad 50 kubikan är graderat till. Är det samma eller? Ja, kan man se hur långt den har gått också. Vad är det? Det är inte 600 mil eller? 669 mil. Det är 6699 kilometer och 900 meter tror jag det är. Ja, jag får skriva in det där sen i nya kosomätningar jag ska använda. Så att det blir rätt för besiktningen. Här hittar jag lite skillnader mellan 50 kubik och 100 kubik Aerox. Kolla på den här. Man kan säga att han är skålad uppåt. 50 kubik ramen. Helt annorlunda. Här har vi en böj upp. Det är för expansionskärlet. Det saknas här. Så sånt där måste jag svetsa på här. Och jag vill inte sno från den, för då förstör jag den ramen. Så jag ska tillverka en ny likadan som ser likt ut så. Och sen måste jag på något sätt bygga ett fäste för kylan och sitta här. Det blir något så där typ kanske. Som sagt, det finns ingen kylarfäste på den här. Så jag måste bygga från grunden. Så det ska bli intressant att se. Så det ska ju svetsas och slipas och kapas innan jag lackerar den här ramen. Och om ni undrar vad som sker med den här ramen. Jag ska försöka bygga ihop en till moppe på den. Och sen kränga iväg den för att sponsra projektet jag har nu. För jag behöver inte ha 4 stycken här också. Det räcker med 3 stycken. Det börjar bli trångt här nu också. Det här vill jag ha för att det är en motorcykel som sagt. Kan man åka lite trimmat lagligt. Ja, nu är jag halvvägs igenom demonteringen så nu fortsätter vi.
blir kul att se hur dött batteriet är. Vad gissar vi på nu? 8-9 volt. Vad tror ni? 0,3 volt. Den är ju kaputt deluxe. Ja, det blir... Jag höll på att säga soptunnan med den, men det ska man inte göra. Återbruket med den. En annan grej jag upptäckte. Kolla storleken på... Och det här är nedre styrlagret. Övre. Det här är nedre på RX 100. Den är mycket grövre. Även där uppe. Hela det här röret är grövre. Och det är ju förståeligt för att det är en motorcykel. Det ska vara lite grövre grejer. Och det betyder ju att jag inte kan ta den här från moppen, utan jag måste använda den här. Så att det är tur att jag inte hunnit lackera den än. För nu kan jag bara blästra av den här och måla den. Men jag har ju köpt ett nytt styrlagerkit. Jag tror inte det passar den här. Så vi får se hur skicket är på dem. Om jag kan använda dem. Annars måste jag beställa styrlagerkit till RX 100. RX 100, jag höll på att säga RX 125, men ja, det är ju en 125 fast en 100 kubik. Ja, skitsamma. Intressant att se vad det är för skillnader på de två, för annars så är det väldigt likt. Sen när han är helt ramstrippad så ska jag lägga dem bredvid varandra, så kan vi se skillnaden lite mer detaljerat, för det är jättemycket lika. Och det är där, så det är mer likheter än olikheter på de två. Så att det är ändå kul att man tagit en 50 kubik modell till 100. Eller så är det 100 kubik till 50. Ja, den frågan får man aldrig svar på. Varför är det här mer standard än undantag? Det är alltså ingen tillstymmelse till slityta kvar på beläggen. Det där går snart på metall mot metall. Så det där måste ni ha koll på. Jag vet inte hur många moppar jag har skruvat isär där beläggen varit helt slut. Så nu får ni order från mig. Kolla upp era hojar. Hur mycket belägg har ni kvar?
Då är Aerox 100 kubikan strippad. Vilken nu är. Och jag vet, den där. De är sjukt lika som sagt. Största skillnaden är här fram. Den har fästen för kylaren. Där är mopperamen. Här är fästet för expansionskärlet. Vilket den saknar. Och sen ser man ju ramröret är mycket grövre för framgaffeln. Sen har vi de här undre fästena. Det måste vara för kåpan. Vilket även gäller för dem kan jag gissa. Sen var det faktiskt lite skillnad på styrkronan. Det är en annan vinkel. För den här är ju 100 kubikan. Det här är 50 kubikan. Det är exakt samma framgaffelrör. Men det är en annan vinkel. Jag vet inte om det är en annan rake. Eller vad fan det är. Inte rake. Det blir väl ett annat centrum hjulavstånd. Eftersom de blir lite längre fram. Jag vet inte vad det är för påverkan direkt. Sen här också. Grövre ut. Den här är ju lika hela vägen. Här bak. Identiska. Ser inga skillnader. Samma med sadelboxen. Fäste för vad blir det? Oljetanken. Finns på båda. Fästen för fotkåpan. Identiskt. Det är samma dimensioner på ramdelarna. Det är sjukt. Den ena är klassad som motorcykel. Den andra är klassad som en moppe. Men motorfästena 100% identiska. Jag jämförde. Klockrent så att det blir lätt motorswap där. Så det ska bli sjukt kul här. Köra en motorcykel. En Aerox som motorcykel. Ja, då är det slut på avsnittet faktiskt. Det har varit ett avsnitt som jag inte hade planerat att göra. För tanken var ju nu att jag skulle fortsätta med motorn, fixa vattenpumpen, variatorkåpan och sen påbörja ramen. Att ta bort färg. Men nu har det lite ett sidoprojekt att ramstrippa Aerox 100 kubikan. Så att nu blir det, nu är ramen exakt, nu är den ramen, vilken var det? Här. Nu är den ramen exakt samma läge som den ramen. Så att nu är den här, jag ska börja rengöra, slipa och ta bort all färg på. Färgborttagsmedel och så vidare. Så att då är vi back on track. Det var bara ett extra avsnitt här som inte var medräknat. Så är det så kul att de är så sjukt lika. Så nästa fredag då blir det tvåfasmotorn igen. Och då ska den in i ramen. Det lovar jag. För det är inte så mycket mer att göra på motorn. Och så får vi se mer vad som gäller då. Vad jag hinner göra och inte göra. Och nästa avsnitt för det här byggserien. Det blir om 2 veckor som sagt. Och då ska ramen rengöras. Färg ska bort, det ska slipas. Och förbereda den för lackering. Och sen, ja, vi får se hur långt in. Jag ska inte säga för mycket för då får de bara skit för det. Men, ja, följ mig på Patreon. Köp mina merch. Jag som min kollega Joakim Karlsson, han köpte en av mina tröjor. Han tog med den till jobbet så jag fick se hur den såg ut. Jag har varit lite missnöjd på storleken på bilderna. Så jag förstår att de blir lite som täcker mer av tröja. Men annars var de riktigt snygga. Så jag tycker ni ska köpa det. Och ja, det var det. Så vi syns nästa fredag. Ha det så bra.